en seriesegrare i jeans. Tobias Mörby är på Eolsborg i Källby och har just sett Källby slå Träsberg med 4-2, vilket innebär att ni har vunnit Division 6, din känsla? Ja, han säger det. Ja, det känns gött. Ja, det är underbart. Det har varit gött på att spela en match och vinna, men det här blir lika bra. Nej, ni själva tog och besegrade Hellekis Strålmen här lite tidigare idag. Var det en rättvis seger, tycker du? Ja, jag tycker det var rätt skakigt i början. Då gjorde vi 1-0. Vi var nog lite nervösa, men sen släppte det och tyckte det var ganska... Då var det rättvist. Vinner ni Lidköping 16 rättvist, tycker du? Ja, tycker jag. Hur gött var det då att helt enkelt titta på den här sista avgörande matchen och se att Källby gick ifrån? Ja, det är jobbigt, man ska själv påverka någonting om man sitter och kollar på, men det var helt underbart. Och hur kommer då ÖS IK att klara sig i division 5, tror du? Jag tror vi kommer klara oss ganska bra. Vi försöker rulla boll och jag tror det spel kan passa oss ganska bra. Ja. Stort grattis! Ja, tack så mycket!